Hei, hautala, inntar du vel anlita svart jobb? Svart, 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 svart. Jag ska reparera min dörr. Har vi det över eller under bordet? Ja, jag ska leta efter en fet firma utan facklig årslön. Jag går in på jobbet och de är helt vojvitto. Bara för att jag anställer reparatör utan kvitto. Inget kontrakt, det var ju bara att starta. Fan, grå ekonomi, det är det nya svarta. Rulla på helt i stil med företagets firmabil. Nöjeskör som man bör, men skriver det som firmabil. De försöker fånga mig i ilta lätt i medskop. Men jag är orörbar som att i vann han ens bred hop. Men vadå, det fanns ju bara ett ögonvittne. Ingen vet det, jag vet politikers benägenhet. Jag kommer undan billigt som en Steffi och hans lägenhet. Vem har råd med ärlighet? Momsen höjdes en helenhet. Man glar sig in på politikerlön, fråga Eva Biaudet. Gör det som på faffas tid, svarta pengar som på faffas tid. När på riktigt är din faffa ledig, kan han fixa min tvättmaskin. Händer ingenting om jag åker fast i slut. Då drar jag bara en hautala och säger förlåt och ser ledsen ut. Då behöver jag mer hjälp, så skaffar jag mer hjälp. Jag tar svart taxi för att hämta hem svart städhjälp. Hallå, hallå, är det skattebyrån? Jag vill bara proklamera att jag inte har något att deklarera. Jag säger betalar skattepengar så förstörs marknaden och de snor. Skatteverket säger, är det här Björn Wahlroos? Veckosutskommittén Alfred Backa, yes! Jag ska reparera min dörr. Har vi det över eller under bordet? Ja, jag ska let efter en fet firma utan facklig årslön. Pappa behövde ett skattekort. Arbetsavtal rev han fort. Och återbäringen sin, den fick han i ekorskin. Pappa behövde ett skattekort. Arbetsavtal rev han fort. Och återbäringen sin, den fick han i ekorskin. Jag ska reparera min dörr. Tar vi det över eller under bordet? Ja, jag ska leta efter en fet firma utan facklig årslön. Här är fan vad mixar det här.